Ja, då är det dags för UFC 131. Och vi har match mellan Diego Nunes och Kenny Florian. Vilket jag tror blir en jätteintressant match. Diego Nunes är inte så känd i USA, men är ett stort namn i Brasilien. Grymt bra stående fighter. Hyfsad jiu-jitsu. Otroligt hungrig fighter. Men som sagt, han möter Kenny Florian som går ner en viktklass. Vilket kanske kan ställa till ett problem i och för sig då. Men Kenny Florian har ju varit uppe mot bättre motstånd. Har riktigt bra thai-boxning också, precis som Diego också. Jag tror att Florian har en bättre jiu-jitsu faktiskt. Och sen tror jag deras brottning är rätt lika. Jag tror att Nunes har en chans att ta hem det här, men jag tror ändå att Florian har lite fördel med tanke på att han har varit uppe mot BJ Penn bland annat och så vidare. Han har mött de största namnen liksom. Så att jag tror jag sätter mina pengar på Florian. Det gäller den biten. Men jag tror det kommer bli otroligt jämn match. Jag har svårt tänka mig ens att det går tiden ut. Men vi får se. Sen har vi Jan-Olof Einamo. Det är lite kul i UFC mot Dave Herman. Jan-Olof känner jag till jättebra. Har tränat ihop med honom. Hjälpt honom lite med hans stående för flera år sedan. Han hade väl lite otur ett tag. Åkte på massa skador och ena med andra. Flyttade sen till Holland. Började träna där. Har inte gjort så mycket matcher sedan dess. Men Einamo är en grym grappler. Långa armar, långa ben. Han stående sist jag såg det såg riktigt bra ut. Och i och med att han har till Holland och tränat med Golden Glory så misstänker jag att han är riktigt bra stående också. Det som talar emot honom är väl rutinen, att han inte har fightats på länge. Och att det är hans första match i UFC. Men han har varit i andra stora galor och lyckats klara nerverna. Så vi får se. Han möter ju Dave Herman som har fightats lite runt i USA. Har brottningsbakgrund. Duktig brottare. Men jag tror inte han är tillräckligt duktig brottare för att neutralisera Einar mot marken. Och jag tror inte han är tillräckligt bra stående för att ta Jan-Olof. Så jag kan inte annat än säga att Jan-Olof kommer vinna här. Sen har vi Mark Munoz mot Damien Maia. Det här är en jätteintressant match. Marco Munoz är en riktigt bra brottare. Men är faktiskt mest känd för att han knockar folk stående. Han har otroligt klipp i nävarna. Damien Maia har ju... Hans stående har ju varit si och sådär. Men det har blivit bättre faktiskt. Å andra sidan är ju hans jiu-jitsu helt fenomenal. Så här vet jag faktiskt inte riktigt vad jag ska tycka om den här matchen som kommer vinna. Kan Marco Munoz neutralisera Damians nedtagningsförsök, då kommer han vinna. Får Damian ner honom, då tror jag Damian vinner. Så att, jag vet faktiskt inte. Jättesvårt att döma den här matchen. Jag tror jag sätter på Damien Maia faktiskt. Men det är väldigt, väldigt jämnt där tror jag. Sen har vi huvudmatchen då. Det här är ju jätteintressant. Shane Carwin mot Junior Dos Santos. Det är ju en match som aldrig kommer gå tiden ut. Det finns inte en chans. Alltså gör det blir jag superförvånad. Jag båda två otroligt klipp i nävarna. Båda två vill avsluta matcher. Vad ska man säga? Sean Carvin är en bättre brottare. Junior Dos Santos är definitivt en bättre boxare. Men med det sagt så ändå så måste man ju tänka på att träffa Sean Carvin så har det stor betydelse för att han är en sämre boxare. För att han slår stenhårt. Samma sak här. Det här är jättesvårt att döma. Det beror på lite vem som tar kommando tycker jag. Eller tror jag. Jag sätter mina pengar på Junior Dos Santos för jag tror att han vill mer och är lite mer teknisk. Det är vad jag tror. Så det är UFC 131. Vi får se om jag har rätt den här gången. Sist gick det så där. Men så är det. Vi kan ta upp den sista galan som gick. Vi får se, kan vi prata lite om den också. Då hade vi fight som Stefan Strauss mot Travis Brown. Och jag hade ju trott att Stefan Strauss skulle vinna då. Men det gjorde han ju inte. Vilket är märkligt med tanke på att han åkte på samma teknik mer eller mindre varje match. En overhand höger som träffar huvudet och så går han ner. Jag vet inte om hans tränare som gör fel eller om han som gör fel. Han är så pass mycket längre än andra. Han borde ta sig en vecka och träna med Semichilt. Inte för att Semichilt är så rolig att se på. Men Semichilt förstår hur man använder sin längd. Och det är vad han här killen behöver. Så fort han kan det så kommer han bli svår. Men nu försöker han hoppa in knäna. Han gör massa konstigt. Istället för att använda boxning. Han har så mycket längre armar än alla andra. Så att det är jättemärkligt. Så jag vet inte vad jag ska säga om det. Sen hade vi Thiago Alves mot Rick Story. Där trodde jag att Thiago skulle vinna. Men underskattade definitivt Rick Story. Vilken tuffing alltså. Bra boxning. Backade inte 5 öre. Gick hela tiden framåt. Det är bara att ta sig hatten. Det är inte så mycket att säga liksom. Han körde över honom. Så enkelt var det med det. Quinton Jackson mot Matt Hamill. Gick ju som han trodde.
Jag hade faktiskt trott att Quinton skulle knocka Matt Hamill, fast i tjej så var det inte så långt ifrån. Matt Hamill räckte ju inte riktigt till där mot Quinton. Hade ju, kunde inte ens ta ner Quinton Jackson. Eller ändå, men man får inte glömma att Quinton Jackson också har en brottningsbakgrund också. Så Matt Hamill kommer ju komma tillbaka. Han är fortfarande duktig fighter, men han behöver lite mer träning innan han kommer upp på den nivån. Så hade vi huvudmatchen Frank Mir mot Roy Nelson. Roy Nelson kan ju inte ha en smäll, ingen snack om den saken. Världens hårdaste huvud. Såg ju mot Jonas Dos Santos också. Men Frank Mir har ju blivit... Det har ju hänt någonting med honom. Alltså han har ju varit helt ojämn, men sista matchen har han ju varit riktigt, riktigt bra. Det har hänt något, absolut. Ser ut som självförtroende, han verkar träna ordentligt. Verkar mentalt. Så han är ju att räkna med igen, faktiskt. Men det var lite som jag trodde. Så att det är kul. Så att tungvikten i UFC börjar bli riktigt intressant nu faktiskt. Det har ju inte varit så intressant förut. Det har funnits en, två bra namn och sen har det varit resten varit sådär. Men nu är det ju hur många som helst. Så att det är kul. Så den här gången kommer jag mer rätt. Förhoppningsvis. Okay. Jag får ju då en tusenlapp att spela bort för varje gala. Sist gick det ju åt skogen då. Första gången jag spelar och första gången jag haft så mycket fel. Så är det man blandar in pengar i saker och ting. Men den här gången ska jag prova igen då, och får vi se om det går bättre. Jag tror att Kenny Florian vinner då mot Diego Nunes. Så jag kommer satsa mina pengar där. Jan Olof kommer definitivt vinna mot Dave Herman, annars blir jag jätteledsen. Mark Munoz mot Damian Maia vet jag faktiskt inte. Alltså det, jag vet inte, jag tror det är så pass jämnt så kan gå åt vilket håll som helst. Men man måste ju välja någon och jag tror Damian Maia kommer att snika hem där på något vis. Shane Carvin och Junior Santos, samma sak där. Kan gå åt vilket håll som helst. Men jag gillar som sagt alltid, jag är ju en sån här kille som gillar tekniker. Så Junior Dos Santos är lite min typ av fighter. De andra har jag faktiskt inte kollat upp så mycket, men... Yves heter han ju, mot Sam Stout blir ett intressant match. Också en sån här jättejämn match. Yves har ju varit jättebra förut. Har väl gått si så här sista tiden. Sam Stout har ju bara gått uppåt hela tiden. Så där tror jag att Sam Stout vinner faktiskt. Samma sak där, det är lite seriöst där. Sen har vi Wagner Rocha, vet jag inte så mycket om. Mot Daniel Serrano. Daniel Serrano är ju grym. För detta WC-champ. Han är ju fantastiskt bra grappling. Bra stående, stenhåll, går alltid framåt. Så att, jag har svårt att se honom förlora. Jag tror han kommer vinna. Sin första match i UFC var såg han inte likadan som såg ut i sina tidigare matcher. Men det kan vara UFC-nerver och så vidare. Men den här gången kommer han vara bättre. Jag är helt övertygad om det. Och Jason Young mot Dustin Poirier. Jag vet inte ens om jag uttalar det. Vet jag faktiskt ingenting om någon av dem, fast jag är ärlig. Jag vet väldigt, väldigt lite om jag har inte kollat upp dem. Jag kollar oftast upp fightersna som går huvudmatchen och så vidare. Men det lilla jag vet så tror jag att han Jason Young kommer vinna. Who knows? Chris Weldman mot Jesse Bong... Alltså de här namnen alltså. Jag får ursäkta mig inte uttala alltså, men ja, jag vet inte. Chris Weldman, samma sak. Två jämna fighters. Det de gör UFC bra nu tycker jag att det är jämna matcher. Det har vi sett de senaste galerna. Ett tag var det lite så här att de kunde slänga upp någon kändis som inte riktigt hade där att göra. Men nu är de duktiga faktiskt på att matcha folk. Så den här matchen måste jag ge till Jesse Bongfelt. Bongfelt, ifall jag får det rätt. Så att jag får väl stryk för att jag säger fel antagligen. Så är det. Den här galan framförallt tror jag att det blir en riktigt, riktigt bra gala. Den förra galan tyckte jag var okej. Men det här har ju potentialet att bli en supergala. Och sen blir det kul att se Jan Olof fightas också. Men det är ändå en skandinav liksom. Så att ja. Så jag sätter min tusenlapp på den här kupongen. Och nästa gång syns vi i Dallas. Tack.